Anslagstavlan är en bra funktion när du behöver berätta någonting för dina studenter. I våra kurser har vi inställt så att de nyaste anslagen hamnar högst upp på kursens startsida. Och dessutom är det så att många studenter har notifieringsinställningar så att de får de senaste anslagen som mail eller direkt som push i sin mobil. För att lägga till ett nytt anslag så går du till kursens startsida och klickar på knappen för nytt anslag. Och så skriver du en rubrik och ett innehåll. I rutan Publicera för ska det normalt stå alla sektioner och det betyder att alla lärare och studenter i just den här kursen kommer att kunna läsa anslaget. Om kursen har en administrativ indelning, till exempel i klasser, så kan det också vara möjligt att välja att bara en viss klass får se anslaget. Lite längre ner kan det finnas möjlighet att bocka för att användare ska få lov att kommentera. Och det bestämmer du på varje anslag om du vill att studenterna ska kunna skicka en kommentar till anslaget så att det blir lite diskussion kring det. Jag tycker det kan vara trevligt att få ett välkomstmeddelande så jag väljer det. Och sen klickar jag på spara. Och mer än så är det inte. Och med de inställningar jag har så visas alltså anslaget högst upp på startsidan. Och här kan man då klicka på det för att läsa hela anslaget. Till sist ska jag visa var de inställningarna jag nämnde finns. De är nämligen lite luriga att hitta. Du går längst ner i kursmenyn och väljer inställningar. Och sen ser du till att du är på fliken kursinformation och här rullar du längst ner och väljer fler alternativ. Här finns inställningen för att visa senaste anslag på kursens startsida och man kan också välja hur många som ska visas. Och här nere ligger inställningen för om det ska vara möjligt för lärare att tillåta studenter att kommentera anslag. Jag har den urbockad och då kan jag på varje anslag välja om studenterna får lov att kommentera eller ej. Om du har ändringar här så klickar du till slut på uppdatera kursinformation för att spara dina ändringar.